Äntligen ska vi slå hörnan. Campos slår den. Och här kommer den. Det är Örqvist 1-0 Degerfors. Olsson. Och här är varianten igen. Och det är Campos som avslutar i mål. Ett drömmål! Ett drömmål av Degerfors fram till 2-0. Och nu kliver han fram. Diego Campos. Och det är ett... Bjarnason. Det där är ett bra läge. Här är Ali. Och nu är det reducerat. Nu är det reducerat. I 91 minuten. Och nu får... Studenternas hopp igen. In här. Ali i mål! 2-2! Degerfors försvaret. Alsanati. Skjuter inte i första läget. Skjuter i andra. Sjögrell skjuter. Och det är 3-2 med Sirius! Det är fullständigt otänkbart! Utan poäng! De vänder! Vi får se om det håller i sig. Sidklev missar bollen och här är Sadik. Och där är 1-0. Ja, då spricker det. Den målnollan för Bromma pojkarna. Först insläppta hörnmålet. Först insläppta målet i matchen. Rygård. Ja, han testar själv! Räkning! 2-0 för Häcken! Toppkvalitet! Finns inget annat... ...poäng för Värnamo. Det där är inte dumt. Och här är Oskar Pettersson. Ja, där har vi reduceringen. Oskar Pettersson, till slut kommer reduceringen. Abrahamsson står emot. Ute till höger. Mycket plats. Finns Alexander Johansson som är snabb. Inlägget då? Inlägget! Det är kvitterat! Det är kvitterat! Nikola Vasic gör 2-2! Och till slut får de utdelning. In i mitten, Rygård. Och här Kamara! Och här, läget för Häcken! Och där 3-2! Göra någonting. Han kan frispela Lajoni som går med. Lajoni ensam mot Sidklev. Amor Lajoni! 3 poäng tecken. Lajoni 2-målsskytt. Svenska mästarna reder ut krisen. Och Johan Larsson hittar ner för Ondrejka. Som får in. Och här är Gudjonsen och här är 1-0. Här är 1-0. För Elfsborg. Thelin får jubla. De har nästan inte haft någonting på hela matchen. Ondrejka med inspelet. Gudjonsen. Roche. Bjarnason. Bjarnason med bra fart. Avlossar också! Vilket mål han gör i ställningen! Så kan man också göra! Kostrup. Alsanati 2-1. Hockes drar den mot närmsta och i mål. Det går snabbt. Elfsborg får kvitteringen direkt. Och vilket leende han kostar på sig. Jimmy Thelin vid sidan. En strålande start på den andra. Lars-Arna kommer här. Och så studsar det rätt! Melker Hajer gör sitt första allsvenska mål. Det är 3-2 för Sirius. Ondrejka. Vidén kommer ut för att möta honom. Jack Cooper skjuter i mål! Det är 3-3! Han gör sitt första allsvenska mål till slut ändå.
Jack Cooper Love och 3-3. I målet. Hult på små yta. Hittar den där. Och här kommer skottet för Johan Larsson. Och det är 4-3! Det är 4-3! På några få minuter så har Elfsborg vänt. Och det är ju Sirius som är bra på vänt. Pettersson är med. Oskar Pettersson med en låg boll fram. Ackerman är där och bollen går i mål! Det är en drömstart för BP som tar ledningen i den elfte minuten. Intressant spelare mot Cholli med sin låga tyngdpunkt. Det är bra inlägg, det är alldeles öppet och där är kvitteringen. Robin Tranberg hittar rätt med pannan. Och Varberg är tillbaka i den här matchen. Oj, titta här, nu snurrar han åt till bollen här. Det kan bli någonting. Krasnici i friläge. Krasnici gör 2-1. De har vänt på det här på en minut. Pettersson lyfter. Linner nickar ner till Alexander Jensen. Och där är 2-2. Joakim Linder nickar fel och där kommer kvitteringen för BP. Alexander Jensen. Kan det komma mer här? Ja, titta! Vad är det som händer i Varberg? I första halvlek så gjorde de 2 mål på en minut. Och nu är det BP:s tur att göra lika många mål på en minut. Han brassar inte på, han passar till Saint. Och när inlägget kommer så kan Lövgren hicka undan. Men det kommer ett skott här och det är kvitterat! Till 3-3! Returen från Lövgren. Vill gärna använda högerfoten som ni ser. Och där är läget för Linder mot sin gamla klubb. Och titta vad som händer! Joakim Linder skjuter in 4-3! Mot sin gamla klubb! Årets första mål. Och I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you